Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Pokémon Mystery Dungeons Rescue Team DX på kanalen Mustache och Nintendo Switch. Det är jag som är Danne och det är kul att det är demot fortfarande, för det är så mycket man kan göra ändå i det här demot. Otippat nog fick man ganska mycket tid att hitta på någonting, så tänker jag att vi gör en till video, så får vi se om det är till uppdrag vi ska göra kanske. Vi ska gå vidare i alla fall. Vi har gjort våra team Mustache som en chef, och nu ska vi se om vi kan hitta några vänner, jag vet inte. Och byggen där borta, det är Pelipper Post Office. Ja, just det. Det är där vi får alla quests. Alla våra quests. Ja, jag misstänker att det här, det känns som ett ganska maffigt spel ändå. Liksom så här, så det är kul att det kommer till Switchen som ett till Pokémon-spel. Jag gillar ändå Pokémon-spel, de är roliga. Det är här vi får all vår information om vilka Pokémon som behöver räddas. Och se det här på bulletin board. Det finns en massa olika jobb. Vi kollar här. Nej. Right. Åh, bulletin board. Jag är nere i dungeon, hjälp! Oj, kan man ta flera? Det är flera, okej. Okay. Thunderwave Cave. Hjälp, förlåt. Okej, Thunderwave Cave. Ner till våning 4. Vi kör. Accepted jobs. Okej, okay. det här är Tiny Woods, så det är en. Och de här är ju 3 stycken i Thunderwave Cave. Vi måste dit, vi måste rädda allihop. Så fanns det någon jobb eller? Om du vill göra ett rescue jobb, så välj ett jobb och så kan du gå in till den dungeon som det finns. Du kan gå till dungeons genom att ta en väg nedanför basen. Alright. Okej, okay, vi måste rädda dem nu. När vi startar upp ska vi kan ta massa jobb som står postat här. Vi kanske kan få ge vårt team lite recognition så folk känner igen oss. Så kanske vi får brev till oss i slutändan. Det blir bra. Du och jag. Du och jag, vi kör. Jag tycker det är så himla snabb, det är bra. Jag gillar ändå stil i den här, det är lite såhär teck, alltså det är ju tecknat. Men det är väldigt såhär som sketchbook tecknat liksom, och det tycker jag är nice. Vi kan gå mot Daniel på den här vägen, jo precis, det var det. Du sa det, Susi! När vi fått ett jobb så kan vi också gå till Daniel och lösa problem för alla Pokémon som har problem. Det är bra, vi gör det. Massa sparkles som runt med dungeon names. Det betyder att du har massa saker där att göra. Om det är glimrar runt om. Du kan få dubbelt så mycket pengar och massa treasures också när det är så. Okej, okay, ja men då är det dit vi vill. För här finns det ett uppdrag. Men här har vi 3! Thunder Wave Cave. Vi gör det, vi räddar dem. Alla 3. Det här är Pushina. Är klienten på Kina med oss? All right. Coolt. Vi har som en polare att attackera den här. Hör du? Like that. Yeah. Vänta, var det hur man bossade upp? Jag måste gå vidare. Plup. Jaha, det var en sån. Okej, då stuntar vi. Ursäkta mig. Så. Boink. Jag gillar att använda den där speeden liksom. Mind whip. Growl. Hör du? Okej, du. Nu, kör igen. Oof. Scratch! Eep! Nära. Så, all right. Ser bra ut. Jag är lite på vägen för kartan, ni ser. Men jag tror att det är det bästa stället att ha min facecam. Jag skulle kunna göra så här, Frey. Om ni ursäktar mig. Wow! Så kan jag göra. Då är jag kanske minst i vägen av alla grejer. Jag är fortfarande lite vägen på kartan, men jag tror att det kanske är bästa. Det får bli så. Okej, okay, jag ser att det är en till fiende där. Lika bra att vi går och tar den. Ta den. Bone Club. Wine Whip. Snyggt. Bra. Hopp. Hopp. Bop. Bop. Och Jesus. Så. Ja, vi går. Vill du gå vidare? Jajelåda. Det är lugnt. B2F. Det finns ett meddelande i botten av skärmen. Då står vad du ska göra. Det händer i dungeonen. Om du vill se vad som står så kan du trycka efter andra på X. Okej, okay, jag förstår. Det kommer att det finns en worm på den här nivån. All right. Vi löser det. Hör du det? Fine whip. Here we go, tackle. Det är bra. Vi gör här. Vi går ner här för att se på kartan ser det man ska gå uppåt. Men jag tänker jag utforskar. Sån är jag. Ursäkta. Aj! Au! Kom klart. Yeah. Det är lugnt för oss. Jag är inte nervös här. Det kommer gå så bra. Yeah! Brutal swing. Så ska det se ut. Snyggt. Okej, okay, det är lugnt. What? Det är massa vägar att gå, all right, det är lugnt. Hej, hej.
Hej, hej. Jag går in hit först. Eller var det bara en... Ja, ah, det var bara en sån. Okej, det stundte vi det. Lägg ut. Lägg ut. Stopp. Bra. Hör du? Attackera. Bone Club. Ooh. Du fick en treasure chest. Du tar med från... Vänta. Om du tar med den tillbaka från en dungeon så kommer den öppnas. Vad som är i den får du veta när du kommer ifrån. You can't leave treasure in story. Okej, okay, vi tar med den. Okej, okay, bra. Wurmple. Åh, oh, du hittar mig. Ja. Oh. Jobbet är avklarat. Perfekt. Men vi ska fortsätta. Åh, oh, tack så mycket. Kom och träffa mig i Polybear Office senare. Okej. Okay. Ah. Det finns mer kvar. Vill du komma ut? Vänta. But do you want like... Nej, jag vill inte escape. Det är lugnt. Vi har fler kvar att göra. Jag är inte rädd. Vi har två till att rädda. Det finns Ellie Kid. Kom på Kina dit. Okej, okay, det är bra. Vi löser det. Ja, oh, ursäkta mig. Ursäkta mig. Oh. Oh. Dina moves är... Jag förstår. Det är lugnt. Oh, Ellie Kid. Det var så här nära. Vänta här. Wait, what? Hur... Men vadå? Hur... Så automat kan bli ljust. Men hur... Så. Ah, okej, okay, jag var tvungen att ha den bredvid. Okej. Okay. Wow, intressant. Varför inte? Åh, oh, tack så mycket. Åh, oh, vi räddar av minsann. De använde American Power för att åka därifrån. All right. De åkte till dungeon. Det finns ett till quest att göra. Vill du komma ut till dungeon nu? Nej! Fler quest, vi gör det bara. Ursäk quick attack, hörru. Ah, oh, yeah. Det är bra. Di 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 da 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 da. Äventyr i en grotta. Du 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 du. Nej. Vi går ner. Det är lugnt. Press on. Vi behöver alla XP vi kan få också. Oh! Haha! Undra vart Voltorb är. Där. Där är Voltorb. Vi hittar Voltorb! Att det var bredvid. Det är alltid väldigt random då, men det blir bra. Åh, oh, tack så mycket. Kom till Pelipper Post Office sen. Alright, bra. Nu kan jag faktiskt lämna dungeonen. Ja. Och så sen så kan vi... Kan jag få direkt en annan dungeon också? För det finns ett till dungeon. Nu är det klart alla uppdrag i Thunderwave Cave. Ooh, Rainbow Gummy. Nej, men man tackar och bockar. Vet inte riktigt vad jag ska ha den till, men... Det är bra. Vi kanske kan göra käk i spelet senare eller någonting. Åh, oh, tack för att du räddade mig. Åh, oh, här är din reward. Åh! Oh. Alright, seed och grejer också. Okej, okay, det står ett. Tack för din hjälp. Du tog mig till Ellikid, han behöver verkligen en reward. Sink band och blast seed. Alright. Tackar. Tack så mycket för att du räddade mig här, din reward. Rainbow gummy och max eller seed. Och 100 spänn. Tackar och bockar. Åh, oh, visst gjorde vi bra ifrån oss då? Vi kanske säger att det var nog för idag och kanske ta och vila oss lite igen. Vi ses imorgon. Perfekt. Nästa morgon. Hur långt jag får köra på demot egentligen? Nu bara slut. Hoppas inte det. God morgon, Danne. Idag ska vi göra vårt bästa. Huh? What? Vad är det som händer? En tunnel där borta. Tunnel här borta. Tunnlar överallt. Hurra, jag älskar att gräva runt. Men vart är jag egentligen? Men du, vad är det som händer? Åh, oh, förlåt. Jag heter Diglett. Åh, oh, jag gräver omkring. Åh, oh, jag skulle gräva runt i Pelippers post office skulle jag göra. Och så grävde jag och kom hit bort. Åh, oh, förlåt, jag förstörde ett fina ställe. Ja, ah, det är lugnt. Det är bara ett hål. Åh, oh, så du förlåter mig? Ja, men det är lugnt. Vi gräver inte runt överallt bara. Åh, oh, tack så mycket. Från och med nu så ska jag ha kul att gräva, men jag ska också försöka att inte gräva upp överallt. Hejdå! Ah. Åh! Plunk. Vi får uppdrag idag. Nice. Men kan det här åka? Åh, oh, det är en genväg! Åh, oh, det var precis det jag tänkte kolla om det var. Det var ju fantastiskt. Det finns mer i Thunderwave, men den andra är ju själv. Vi måste hjälpa den som är själv, ensam. Är det bara ensam? Eller kanske jag väntar länge, det är lugnt. Blup!
Det var jättebra på den där till genvägen. Check mail. Välkommen till Rescue Team. Åh. Oh, vad bra du är. Oj, oj, oj. Alla nya members. Oj, oj, oj. Okej. Train at the Makuhita Dojo. Åh, om du har dojo-ticket så kan du träna Makuhita Dojo. Ja, där kan man bli stark. Gör det bara. Vi kan gå till träna. All right. Rescue Team Basics. Åh. Det är bra. Jaha. Jag vet inte mycket mer än så. Ja, men vi jag vill gå och rädda någon. Sån är jag. Och där, Tiny Woods får extra mycket cash nu. Vi har bara ett uppdrag där, men det är tammet husan värt. Varför det var extra mycket cash. Extra mycket cash. Extra mycket cash i grottan. Hallå. Oh. Hör du? Du är ground, så det är lugnt. Headbutt. All right. Level it up. Åh, jag levlade upp. Ja, bra. Vilken tur. Okej, jag håller på med joysticken. Kanske ska gräva runt lite med den. Tiny Reviver Seed. Det var inte dåligt. Ja, jag tog en till grej. Det är bra. Ja, vi går. Go on. All right. Men det är frågan. Kan jag egentligen gå djupare än... Au! Åh nej. Åh nej. Vänta, jag kan inte göra någonting. Jag ska gå ta den här. Hände ingenting. Det är bara Sussi som jag alltid om. Ja, det är bra. Sussi, du är bäst. Jag är inte bäst. Jag är okej. La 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 la. La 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 la. Hej hej. Growth. Nej, inte growth. Brick brick. Haha! Nej, inte lugnt. Åh! Alla bara attackerar. Sussi, du är för våldsam. Jag vill chilla lite grann. Så! Tjena! Yeah! Awesome! Det gick ganska smidigt faktiskt. Och då kommer vara bossar senare. Tack så mycket! Åh, 40 pelle på officen! Jag höll upp ett... Jaha, det var för grej jag använde. Jag höll min rescue badge, så... Och då var den teleporterad ut sig, det fattade aldrig jag. Det var en grej. All right. Kan jag få till en andra dungeon nu innan jag får tillbaka? Jag vill effektivisera. DX gummi. Nice. Jag vet inte vad det är. Nej. Tack för det hjälpte mig, jag är din reward. Perfekt äpple. Wow, undrar vad den smakar. Det perfekta äpplet. Gjorde vi bra ifrån oss idag. Vi ses i barn. Nej, jag vill ju... Effektivisera mera. Jag vill se. Jag vill göra grejer. Igen? Drömmer jag igen? Det är den där Pokémonen igen. De pratar med mig. Jag hör mig inte riktigt, men vad är det de säger? Det skakar. Är det en jordbävning? Wow, det blir värre. För en dröm så känns det väldigt realistiskt, men nej. Oh no. Nästa morgon. Hallå? Ja, hallå. Du är Danne. Visst är du det? Hallå? Du kan inte se oss, självklart. Vad oförskämt av oss. Just det. Det är kul att ses. Vi är Dugtrio. Förra natten, när det var en jordbävning, vårt barn, Diglett, blev attackerad. Va? Diglett? Ja, vi ska att han får väg till peak, toppen av högt berg. Vi kan inte klättra så högt överhuvudtaget. Därför måste vi be hjälp av dig, Danne. Diglett kanske blev tillfångatagen av en Pokémon som heter Skarmory. Åh, den är så riktigt elak. Vi behöver din hjälp, snälla. Okej. Det kanske är en boss. Skarmory kanske är en boss då. Det var väldigt plötsligt, men jag kan inte riktigt säga nej. Vi måste ta hand om Diglett. Vi måste rädda dem. Vi måste skynda oss. Jag får ett uppdrag jag kan ta lite upp också kanske. God morgon, Danne. Du fick ett rescue mission. Någon bad om det. Yes.
Vårt barn Diglett har blivit kidnappad. Han blev tagit till Mount Steel, toppen av Mount Steel. Vi behöver hjälp, snälla. Hejdå. Okej. Diglett var den som grävde hål här, va? Just det. Oh, nej, det är inget bra. Vi måste rädda han. Det här är det. Ja, nej, det slutar på demot! Aaaaaah! You can go to the menu. Okej, vänta. Du kan... kan spara och gå till en till menu. Okay. Undrar om jag kan... Jag kan inte fara till berget, alltså. Men jag kan göra klart de här mini-questen, kanske. Jag kan utforska lite grann. Jag kan kolla lite grann. Tiny Woods. Perfekt. All right. Jag kan inte fara till det själva uppdraget där, alltså. Men vi kan pröva Makuhita-gymmet. Makuhita! Makuhita! Vart var det? Var inte det här? Hej, hej! Hej! Jag kan ganska en store! Här finns det massa grejer! Jaha, man får bara ha 32 saker! Nej, stopp! Jaha, det här är det jag måste... Okej, det här kan jag lägga in. Jag förstår. Select all. Okej, okay, så kan jag take out. Okej. Okay. Men vad finns det? Wow. Det finns massa helper orb. Just det. Okej. Bronze. Men de vill jag ha. Ta en sån. Okej, så. Bra. Det var synd. Jag gillar inte när man inte kan ha vänet med grejer sådär. Hej, hej. Här är Gulpin Linkshop. Kul grej. Okej, det är linking moves, jag förstår. All right. Vart var Makuhita? Makuhita! På riktigt, vart var det? Jag trodde det var här. Wow! Hej, hej! Hej, hej! Vad är du för någonting? Nej, det stora hål öppnas omkring i marken överallt. Det är problem för alla. Det gör mig jätteorolig. Jag vill inte dra ner dem. Ja, du är inte på land, så du behöver inte vara orolig. Det är lugnt. Och så det här. Wishcast pond. Alright, det är bra. Är det rakt ner kanske då? Ja, här. Okej, bra. Det här är Makuhita Jojo. Här kan du träna mycket. Jag vill göra. Det är första gången du gör en drill. Ja, just det. Använd mig. Ge mig en dojo ticket så kan du pröva lite grann. Desto mer tickets du har, desto bättre kan du göra. Okej. Men jag använder en sån. XPM... Ja, jag vill gå till ground maze. Vad innebär det? Ground maze, time 50. Ska jag vara... Är det en labyrint? Defeat the enemies within the time limit. Du kan vara mer experience än de super effektiva moves. Okej. Åh nej. Take that. Oh. Vart är jag? Där är jag. Okej, så. Time limit! Åh, nej! Bone club! Okej. Oh! Bone club! Jag är nervös! Hur ska det här gå? Det här går ju inte. Aj. Time remaining! Kom igen, skynda! Bonk! Där är du! Kom hit! Fake lead! Oh, snap! Hur många de var! Nej! Eep! Åh, nej! Nej, hur ska det gå? Ah! Wow, vad fort det gick. Jaha, jag fick en TSA, några. Kör! Nej! Visa vem som bestämmer! Bone Club! Det är jag som bestämmer! Ah! Okej, det är lugnt. Level up! Två levlar! What? Jag trodde inte... Jag kanske gjorde bra ifrån mig. Eller jag fick mycket XP, jag har ingen aning. Ah, bra jobbat! Vill du göra det igen? Sure, vi gör det igen. Brons, och sen kör vi med Susie. Susie kan använda två sorters drills. Grass drill. Den är grass och poison. Men då gör jag någon som kanske som grass är bra emot. Kanske? Jag vet inte. Spännande grej i alla fall, som en extra sak så här. Ursäkta mig. Har du den? Nej. Wah! Seedbomb. Han dog, okej, bra. Au! Hör du? Kan du... Seedbomb!
jättebra ut. Oh, det är en tids, det spelar ingen roll. Okay, det är fortfarande en tids, okay, det fattar inte jag. Tid! Tiden går ner hela tiden, så man kan aldrig så chilla. Spring! Okay, det är bra. Okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Super för tid. Kör igen, attackera. Bonk. Yes, snyggt, snyggt, snyggt. Del. Oh, nej. Attackera! Seed! Seed attack, kör igen! Ah! XP! EM experience! Erfarenhetspoäng! Ha! Susie! Det blev inget feint där, det var bra. Level up! What? 4 levlar! Wow! Okej, okay, det gick bättre för Susie. Ah, bra jobbat! Vill du göra det igen? Alltså, jättegärna, men jag har inga fler tickets. Tickets for trade. Tricks for the trade... Va? Use moves. Use moves to hit enemies. So let's practice basics. Dash through the dungeon. Jaha, det här är vanliga... Eller vänta, va? What? Use moves, ready to start. What? Ja, ah, det är en trick jag ska lära mig. Use moves. Okej. Okay. Eller är det en tutorial, typ? Ja, oh, just det. Nu ska vi se en massa olika moves. Nu ska vi använda lite olika moves med. Gå fram typ på A. Typ A. Jag trycker på A. Ah, nice. Ja, oh, bra jobbat. Just det, du kan använda vilka moves du vill använda. Kan du trycka på, hålla in ZL och sen trycka på någon av knapparna. Okej. Okay. Den och... ja, men jag är bombklubb. Ah. Ja, oh, precis. Jag har 3 till. Growl. All right. Nice. 2 till. Tailwhip. Jajamän. En till. Bombklubb. Yeah, grattis, grattis, grattis. Ja, ah, bra jobbat, du klarar av träningen. Kom ihåg mig på fest. Nej, det var bra. Får jag 4 äpplen eller vad var grejen? Ah, det var så. Okej, okay, så det här är som en... Ah, och så får man alla de här grejerna då om man klarar av dem. Ja, ah, det var ju en ganska schysst grej om man ska starta det här spelet faktiskt. Dash through the dungeon. Push a Pokémon, pass by a teammate, change direction. All right. Det var ganska nice faktiskt att göra så. Men jag tänker så här. Det här demot ligger ute på fan nu. Man kan köra det mycket, hur mycket man vill. Och man kan utforska ganska mycket vad det här verkar som i den här lilla staden. Men jag tänkte att vi avslutar den här episoden här. Och att jag tänker att när spelet släpps, så kanske vi fortsätter, för då kan man spara och fortsätta på den här punkten som jag förstått det. För det är ganska coolt faktiskt. Skriv vad ni tycker det i alla fall här nere i kommentarerna. Och så kanske vi kör en tillgång. Vem vet? Jag är faktiskt ganska taggad. Tycker jag är ganska mysigt. Tack för att ni tittade i alla fall till nästa gång. Det är jag som Danno. Hej då!